wanted to avoid this, but. Egentligen vill jag undvika det här. Jag tycker till att börja med har Soraya vid ett flertal gånger kallat mig både rasist och nazist. Jag tycker inte man ska acceptera sånt i den här kammaren. Jag ställde några frågor om integrationen här vad det gäller romer för att jag vill veta hur det fungerar. Jag tycker lite ordning och reda får det vara i den här kammaren. Så att jag tycker inte du som ordförande ska tillåta henne göra så. Tack. Okej, okay, well you... Things have cancelled out. You've both made a statement. Ja, nu har du talat det också, sätter vi punkt där.